stör mig på hans leende och hans porslinsfasader. Jag stör mig på hans dialekt när han ger sina kommentarer. Han klär sig alltid i svåra kläder. Det ska vara glitter och glam och jackor utav läder. Jag stör mig på att han har ett av Sveriges bästa jobb och att jag inte kan sluta läsa hans suveräna blogg. Patrik Ekwall har en blogg där han skriver varje dag, stort och smått, om massor utav sport. Patrik Ekwall är en man och han är pappa till ett barn och krönikör, och han berör i allt han gör. För på något sätt är Patrik kontroversiell, så jag måste läsa bloggen varenda kväll. Han skriver om sitt Apple Bay där han ofta fikar. Han skriver om sin dotter, om sena kändistäta sittningar. Han skriver om ständiga resor och hotell, den nya städer och matcher varje kväll. Och visst är jag av en sjuk, vem skulle inte vilja få dansa och umgås med Karin da Silva. Patrik Ekwall har en blogg där han skriver varje dag, stort och smått, redaktör Pol Pot och massor utav sport. Patrik Ekwall är en man och han är pappa till ett barn och krönikör, och han berör i allt han gör. För på något sätt är Patrik kontroversiell, så jag måste läsa bloggen varenda kväll. Patrik Ekwall, han hade ingen chans. Han kom väl sämre till en Peppe i Let's Dance. Patrik Ekwall, han vill synas var sekund, och han har vänner som bombar en lång lund. Patrik Ekwall, jag kan störa mig så, men på något sätt så gillar jag honom ändå. För i alla tider är han bättre än Peter Gide. Patrik Ekwall har en blogg där han skriver varje dag, stort och smått, redaktör Pol Pot och massor utav sport. Patrik Ekwall är en man och han är pappa till ett barn och krönikör, och han berör i allt han gör. För på något sätt är Patrik kontroversiell, men jag måste läsa bloggen varenda kväll. Och jag tror att Patrik Ekwall är snäll.